brandstationen här. Ja. Här kan man stå. Här kan stå brandstationen, så är det skridskon som svänger här. Det är jag som på något sätt svänger på skridskon. Den skridskon med radion på skridskon som svänger nu. Ja. Jag måste bara hålla balansen. Och vill jag ställa ner så tycker jag från hälen. Vill jag ställa mindre så går jag längre fram till foten.